Nästan 9000 hade bänkat sig på Borås Arena inför matchen Elfsborg-Kalmar. 8996 räknades in. Elfsborg på jakt efter första segern då, efter omstarten under EM-uppehållet. Och lagen bakom har ju närmat sig tabellen, men det var ett taggat hemmalag som publiken fick se denna söndags eftermiddag. Och det blev en flygande start. I 12:e minuten så nickade Lasse Nilsson in 1-0-målet. Lasse Nilssons femte för säsongen. Andreas Klarström skickar in bollen och perfekt tajmat Lasse Nilsson. Och så här såg det ut under den första halvleken. Elfsborg kom i anfallsvåg efter anfallsvåg. Kalmar, ingenting framåt, fick försvara sig. Och 2-0 fick vi se i den 21:a minuten. Viktor Claesson och ett skott som retfullt enkelt går förbi Etrit Berisha i Kalmar-målet av David Elm. Den forne Kalmar-spelaren gör mål på sitt gamla lag. David Elms tredje för året. 2-0 efter bara 20 minuters spel. Vi ser ju att den ändrar riktning, det skottet på Paulus Arajärvi. Och Berisha är ju chanslös. En frispark här. En dålig sådan av Johan Larsson i 41:a minuten leder fram till en hörna. Och det ska bädda för ytterligare en avancerad målchans. Och det är veteranen Anders Svensson, 36 år fyllda, som är ytterst nära att göra ytterligare ett mål. Berisha då en härlig räddning, ser till att pausiffrorna stannar vid 2-0. Och det lilla hopp som fanns för Kalmar släcktes definitivt i 51:a minuten. Lasse Nilsson trixar här och får hjälp av Ishizaki. Och så är bollen till Viktor Claesson som kan sätta 3-0. Och därmed är tre poängaren i hamn. Elfsborg totalt överlägsna i den här matchen. Viktor Claesson, smålänningen, såg till att sänka Kalmar definitivt. Claesson då med ett förflutet i Värnamo. Hans andra mål för året. 50 minuter spelade och Elfsborg hade sina 3-0. Men det var bud på mer. 75:e minuten ska Viktor Claesson pricka stolpen. Ett studsande lurigt skott. Berisha kan bara stå och se på. Och redan turen då räddade Kalmar från ytterligare baklängesmål. En möjlighet till. I 86:e minuten, den sista målchansen för Elfsborg, Niklas Hult som bara varit inne på plan drygt en minut. Men då en fotparad av Berisha. Kalmar, ingenting framåt i den här matchen. Elfsborgssegern kunde varit större men stannar vid 3-0. Elfsborg nu 34 poäng i tabellen. Kalmar står kvar på 19.